Varmt välkommen tillbaka till Fantasy-tuben. Här kommer mina sluttankar inför omgång 27. Så jag går igenom precis som vanligt kaptensval och planerade byten. Det är lite spridda skurar och tankar just nu. Men här kommer som jag tänker just nu. Det blir också skadeuppdateringar och också lite statistik från Fantasy-guiden Slack. Och se till att gå med i Fantasy-guiden Slack om du inte redan gjort det. Och ta del av massa bra hjärnor, massa bra tankar, massa bra rapporter. Ibland från träning och så vidare. Så gå med där så får du mer info. Annars så säger vi som vi brukar, se till att gilla, se till att prenumerera här och missa inte deadline som är 14.55 som vanligt. Så med det sagt så hoppar vi in och snackar lite fantasy, och om vi börjar med lite skadeuppdateringar, så i häcken så har Nossa en överbelastad rygg och missat tyvärr resten av säsongen. Hammar och Lejone däremot är tillbaka i full träning enligt häckenforum. Gustafsson är avstängd som jag tror att ni vet. I Gais så är det en hel del oroligheter i backlinjen. Krasniqi verkar inte redo, Kranz har ju varit sjuk så osäkert är. Eller är sjuk, Bäckman är avstängd och Frey ett frågetecken fortsatt också. Kommer vi till Gnaget så är Fanne verkar missa några matcher enligt Twitter. I MFF så var Dalin med halva onsdagsträningen och Berg Jonsson var inte med alls med smärta, så vi får se lite. Jag skulle inte bli förvånad dock om Berg Jonsson spelar matchen med smärta och att de jobbar igenom med någon form av spruta eller något. Däremot målvakter, Friedrich kan ju spela istället för Dalin, absolut. Det är svårt att veta, även om båda skulle vara hela, vem som skulle stå där, även om Dalin har varit första keeper under säsongen. Sydsvenska menar att Rydström kommer inte spara på spelare, så vi förväntar oss en ganska stark startelva, men vi får ju startelvan så väntar med eventuella byten i Malmö. Peña däremot är avstängd. I Bayern så har Torén tränat i veckan i Fotboll Stockholm, så positivt för alla som håller på Bayern. Rinne kan vara tillbaka eller i alla fall tillgänglig för spel i helgen, så enligt rapporten förra veckan. I Göteborg så är Paulus Abraham borta säsongen ut. Vi ska också säga att herren som är i bild finns det. Vi hade positiva rapporter om honom förra veckan och det finns ännu mer positiva rapporter om honom här. Mer kan jag väl inte säga om det. I Värnamo så är Engvall fortsatt ett frågetecken. När vi kommer till odds och sånt så ser vi här Fantasy Guidance Slack hur man har röstat. Och vill du ha lite vägledning om det så ser du här att en tredjedel ungefär har röstat på Vasic, sen är det Besara 18%, Persson 10%, Botheim 7%, liksom Salik 7,3%, båda de två. Beidou finns också som ett alternativ, och det är också spelare som jag har övervägt att ta in. Men som tankarna kanske glidit ifrån lite. Så där är kaptensvalet enligt de som är där inne. Det är massa bra hjärna, så absolut information som är värdig att begrunda lite grann. Kikar vi på odds och sånt så ser vi att Malmö är storfavorit, precis som Elfsborg är storfavoriter. Malmö på bortaplan mot Västerås och Elfsborg på hemmaplan mot Häcken. Så förväntar att det blir en hel del mål för Elfsborg, vilket kanske gör att jag skulle gått på Beidou som var min första tanke inför omgången. Vi får se lite hur det blir där. Som sagt, spridda skurar i tanken. Sirius storfavorit där, och de har ju en fin match nu mot Halmstad BK borta. Sen är det tuffare schema, så många bilder kommer säkert hamna på en Sirius-spelare den här omgången. Göteborg också, eller guys, Göteborg är stora favoriter mot Värnamo. Här ser ni också 45% chans på vinst. I övrigt så är det AIK och Mjällby favoriter på bortaplan. Vi ser att det är ganska jämnt, men Bayern är lite fördel. Derbystatistik också i oddsen här, och i Peking små favoriter mot BP. Den matchen kan gå lite hur som helst. Tittar vi också på vilka lag som har störst chans på nolla, så ser vi att det är 40% att MFF håller nollan. Vi får startelvan, så kanske är det en MFF-back man skulle sikta på att jobba in. Annars är det ju Gnaget som vanligt. Vi ser också att Gais har goda chanser på nolla, liksom Sirius och Mjällby. Bland de som inte kommer hålla nollan så är det, det är minst chans att Häcken och VSK kommer hålla nollan enligt Unibet. Vi ser också här odds att det blir fler mål, så Elfsborg och Häcken spås bli en målrik match. Norrköping BP också, därav att flera kanske siktar på att ta kaptensbilen på Vasic eller på någon Elfsborg i mittfältare där. MFF förväntas också bli lite mål i den matchen. Odds på spelare gör mål i IKT, 41%, Salik 40%, följt av Vasic 39%, Persson 36%, Lundgren. Vi ser också Kalou, Beidou och Botheim och så vidare där, Islamovic, alla över 30%. Fortsätter vi lite med planerade byten, så kortsiktigt så skulle jag kunna bara satsa för att få in ett bra alternativ som kapten och en bra spelare överlag. Jag är fortfarande skytteliga titeln och han är nog sugen på att peta in några bollar mot VSK här, så
Rabbit till Thelin är ett byte som jag överväger, men jag överväger också som sagt att ta in Beidou, men han kommer inte med på den här sliden just nu. Men det här skulle vara ett kortsiktigt byte. Vi får ju visserligen startelverna nu i omgång 28, i omgång 29 och 30, men inte i omgång 28 för Malmö FF. Så det talar ju för att ta in en spelare, men det blir ju mycket cash och mycket deg att ha på en spelare som eventuellt kan få bänk med tanke på att Malmö också kommer spela i Europa. Så det finns en större risk och en stor kortsiktighet i det här bytet. Så kanske det är bara så att man ska bita det sura äpplet och vara sen på bollen och ta in Tyko sen eller en AIK-back och säkra upp lite. Och i så fall skulle det kanske vara Herman Johansson som får göra plats. Kikar vi lite så funderar jag som sagt på att ta in Thelin, och jag tycker att han är ett hett kaptensalternativ. Om det är så att han startar den här matchen mot VSK, som ni kan se, så får vi startelvan här. Annars är det Persson som får min bindel, men som sagt, är det så att jag tar in Thelin, då är det nog han som får binden i alla fall. Så det var mina sluttankar inför omgång 27. Så tacksam om du kunde tänka dig att gilla. Om du inte redan gör, prenumerera. Annars så vet du vid det här laget, om du tittar på kanalen mer än en gång, att fantasy inte meningen med livet.